God förmiddag. En industrifastighet på Bäckby i Västerås står just nu i brand. Räddningstjänsten är på plats med 5 enheter och polisen har evakuerat 2-våningsbyggnaden som huserar flera företag. Det kan finnas en spridningsrisk också och flera personer tas just nu om hand av sjukvården då de kan andas in rök. Det är en omfattande brand i en lokal tillhörande en bilverkstad. Och det finns även andra firmor i samma fastighet då, så att de lokalerna är utrymda och området är avspärrat. Vad gör man på plats? Rent polisiärt så håller vi bara avspärrningar just nu, se till att räddningstjänsten får jobba. Vet om det är någon som är skadad? Ska det inte vara enligt de uppgifter jag har fått.